Det er centralt.
Men den är inte öppen än, så vill jag inte se hur det verkligen kommer att se. Och så verkar de gjort smak. Du känner, känner. Jag är god. Och vi tror att du har en riktigt fin sida i kvalitet för att det är god kvalitet. Alltså det är hundra. Det är bara så att jag har en tapp som är en viss Tak, kondito. Sid her. Lige fint, må godt sidde. Ja, skal. Er der fri transport i alle tre metrolinjer ind til midnat. Thank you.
indtræk via Nørrebro i små 1. Platform 1, for de 5 kvinderne ejer Nørrebro. Jeg tror, jeg har hovedet, at jeg har noget, der kommer til at være meget.